Om en kund ska välja mellan företag A och företag B så väljer man det företag som faktiskt bidrar till att göra skillnad. Vi ska gå vidare här med att faktiskt fortsätta prata lite om framtid. Vi ska få träffa en framtidsanalytiker som menar att om man ska vara riktigt framgångsrik som ledare så måste man ha bättre koll på sitt bolag och vart man är på väg än vad alla andra har. Man måste kunna titta in lite grann i framtiden. Och man måste också kunna förstå hur världen ser ut och det som är relevant för just min verksamhet. Nu ska han prata om vikten av att göra sin verksamhet relevant i ett större perspektiv än att bara leverera bra produkter och bra tjänster. Varför det kan vara viktigt att göra det. Mina damer och herrar, jag ber att ni ger en riktigt varm applåd till Troed Troedsson. Okej. Nu ska jag försöka få upp min presentation här. Och det går nog om jag gör sådär. Bing. Där! Så. Trotsen jag. Jag var ängslig ett tag. Jag var rädd för att jag skulle komma upp direkt efter Sally. För det hade inte varit en, en rolig historia. Jag, var, jag är tagen av det. Som tur var så kom lite vanliga managementfigurer och, och eh, tog mig ur den här tunga stämningen de sista tre minuterna i filmen. Annars vet jag inte hur det hade gått. Jag ska prata mer om CSR. Jag är inte egentligen särskilt imponerad av organisationer som själva tror att de vet varför de jobbar med CSR. För De flesta människor vet inte varför de gör saker. Vi är relativt dumma i huvudet faktiskt. Jag är fysiker från början, så började jag jobba med det, så var det var sjukt tråkigt, så slutade jag med det direkt och så blev jag socionom istället börja jobba med det, det var det också fruktansvärt tråkigt att visa sig i för sig. Men jag förstod sen att det var att börja jobba som var ganska tråkigt. Men i skarven däremellan är det ganska intressant därför att en fysiker är ju besatt av att världen är ganska mekanistisk. Och jag har kvar med i den föreställningen och haft genom hela mitt yrkesverksamma liv. Så när alla företag i hela världen ungefär samtidigt börjar prata om att man måste ta ett större samhällsansvar, då tror jag inte det beror på att företagsledare plötsligt har sett ljuset eller blivit godare eller klokare eller bättre. Jag tror att det finns en, en, en nästan mekanistisk förklaring. Varför var inte Henry Ford CSR-människa? Vi kan prata om det sen, någon kommer att tänka, men det var han. Det var han inte. Henry Ford jobbade mycket med arbetarnas lönevillkor, men det gjorde han av helt andra skäl än det vi tror. Så jag tänkte ägna mina 17 minuter åt varför skulle ett vinstdrivande företag överhuvudtaget ägna sig åt CSR? Och det handlar om konkurrens. Det handlar om konkurrensläget. Så Nu när, när, kommer jag inte ihåg vem av företagsledarna i filmen som sa när en kund ska välja mellan A och B. Alltså det är en intressant historia, därför att om det bara finns A, då? När Henry Ford gjorde bilar då fanns det faktiskt bara Henry Ford. Han behövde inte sitta och fundera på när människor ska välja mellan Ford och Volvo därför att det fanns ingen Volvo, det fanns bara Ford. Så det var oerhört liten konkurrens och när det är oerhört liten konkurrens då behöver jag inte fundera på det här. Då kan jag faktiskt ägna mig åt min bil. Dessutom så kan jag lägga lite, rätt lite krut på det också. han handlar om mycket krut på hur ska jag få mer pengar över när bilen är såld? Men bilen såg likadan ut 22 år i sträck. Det är svårt för oss att föreställa oss att en T-Ford skulle kunna säljas i 22 år. Samma bil. Det är inte riktigt sant att den bara fanns i svart, men typ. Men sen kommer världen i kapp. Och så finns det någon annan som säger vi kan också tillverka det som du gör. Vi, vi kan också göra bilar. Och så ökar trycket på, på marknaden. Det finns lite konkurrens. Det finns en och annan biltillverkare till som säger att vi ska göra Ford äran stridig. Och då måste produktutvecklingen se ut så här. Vi måste bli bättre och bättre. Och Den som rör sig fortast vinner. Den som kan leverera mest nyheter i sin bilmodell nästa år kommer att slå på fingrarna den som försöker sälja samma bil en gång till. Är ni med så långt? Den här kurvan det antyds redan. Den har ju ett, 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 en bortre ände. Därför att alla springer åt samma håll och så småningom så kommer vi till en plats där konkurrensen är mördande och alla är ungefär lika bra. Jag har en Audi. Jag kommer att prata lite bil, för det är, alla vet vi i ett bilsamhälle. Och alla förstår. Jag har en Audi. Audi har fortfarande talesättet teknik. Försprång med teknik. Men sanningen är så, ni vet, att det finns inte något sådant försprång. Åtminstone är det väldigt, väldigt litet. Va? Jag är gammal nog för att ha varit med om när, när bilar som kom från Asien var dåliga bilar och bilar som kom från Europa var bra bilar. Fast nu är det inte så länge. Nu är alla bilar bra bilar. Alla gör världens bästa grejer. Möbelfakta nedlagt för alla möbler är ju bra möbler. Varudeklarationsnämnden, VDN, är borta för att alla tvättmedel tvättar ungefär lika rent. Alla produkter är ungefär lika bra. Och vad ska vi göra då? Ja, två steg. I den här branta delen så kan vi ägna oss åt att göra produkten bättre och bättre. Det ja, är det Henry Ford så småningom tvingades göra. Så småningom så gör alla bra grejer. Och då konstaterar vi att nästa steg det är att ägna oss åt produktens nackdelar. Så om jag gjorde en fantastiskt bra bil i 50 år så kommer det de nästa 50 åren att handla om men hur hanterar det faktum att den släpper ut avgaser? Hur hanterar det faktum att den orsakar trafikolyckor och buller och att, att barn riskerar att bli påkörda vid vid skolan därför att människor kör bil. Det är ju inte bilens kvalitet som är problemet, utan det är bilens negativa konsekvenser i samhället utanför bilfabriken, utanför bilhallen. Konsekvenser som kanske inte ens var synliga när jag tillverkar bilen, men som blir synliga så småningom. Vi upptäcker efter några år att nu är det väldigt trångt i storstäderna va? och bullret är stort och det är partiklar överallt och dubbdäck och vad det nu är för någonting. Och det här gör alla. Alla som tillverkar saker, det står saker i den här produkten, men det kan vara tjänster också, kommer att gå igenom en resa där man först gör en så bra produkt man kan och så kommer alla andra att göra bra produkter och sen tvingas man säga, okej, okay, då ska vi bli bäst på att hantera den här produktens negativa konsekvenser. Återvinningen av materialet när den väl är slut eller, eller avgashanteringen eller som sagt trafikolyckor eller risker. Eller kanske arbetsförhållandena i fabriken där den tillverkas. Det är ju en negativ konsekvens av min produkt som inte fanns på konkurrenskartan när det bara fanns några få bra produkter. Det här betyder att vi kommer fortfarande ha ett väldigt funktionellt fokus. Vi kommer titta på den här bilen och se vad den gör. Låt mig använda bilen som exempel. Jag vet att det är lite gubbigt, men det, det funkar. Det skulle kunna vara en handväska, men då är det oerhört mycket svårare att få begriplighet i alltihop. Nu blir företagets core business att ta ansvar för den här produktens konsekvenser vare sig det är som sagt flamskyddsmedlet i en dator eller det är krockarna i en bil. Och Då börjar vi inse att vi som företag är en del av problemet. Det har vi inte trott innan. Vi, har ju varit liksom, vi gör jättebra grejer. Nu börjar vi inse att det finns ett problem där ute. Folk blir påkörda och, och flamskyddsmedlet är giftigt och, och, och fiskar blir sterila och örnar dör. Och, och Vi är en del av det problemet, för det är vår produkt som gör det. fortfarande helt internt. Vi sitter inne i vår R&D-avdelning, inne på forskningsavdelningen och funderar på vad ska vi göra åt det här? Det här skiktet blir också, blir också fyllt. Så småningom är alla bilar lika bra, inte bara som bil, utan också i fråga om avgasutsläpp och, och arbetsförhållanden i, i fabriken och vad det nu kan vara för någonting. Och då tvingas vi för första gången kliva upp i det vi kallar social verksamhet. Än så länge är det funktionell verksamhet. Än så länge är det väldigt påtagligt. Det är civilingenjörer, det är fysikern som pratar fortfarande. Nu kommer för första gången socionomen och säger du får nog börja fundera på vad det här gör i samhället. Så ut ur fabriken klev vi när vi började inse att också de tekniska konsekvenserna finns på gatorna, inte bara i fabriken. Ut ur tekniken, produktionen klev vi när vi började säga att ja, det krävs ett socialt fokus, du måste ta ansvar för samhället som helhet. Det här sociala fokuset är början på CSR, och låt mig prata lite om det. Det första det är att vi identifierar externa samhällsproblem. Det är här som en fastighetsägare kan säga att barncancer är ju ett stort problem. Inte längre därför att barncancer orsakas av den produkt vi har eller av den, den produktionsmetod vi har eller ens en gång av vårt ekonomiska system. Utan vi står här och så har vi ett fastighetsbestånd och det funkar väl ganska bra. Men nu har vi fått upp huvudet och så har vi börjat titta ut i världen och vi måste konkurrera med någonting för alla fastigheter är lika bra. Och då börjar vi upptäcka att där finns ett, ett begärtansvärt område, någonting som resten av världen faktiskt tycker är viktigt, barncancer. Eller eh, artrikedomen i Amazonas. Eller ozonhålet. Eller vad det nu kan vara för någonting. Men det är inte vår produkt längre utan det är ett allmänt ansvar för någonting som vi har fått syn på ute i samhället. Är ni med? Här är mindsetet som vi säger när man är managementkonsult, väldigt kompensatoriskt. Det är inte fråga om att, att vårt fastighetsbestånd eller våra bilar på något sätt ska, ska rädda cancer. Men eftersom vi har en produkt som är lite problematisk och eftersom folk där ute tycker att det här är ett stort problem, så låt oss ta en del av våra, våra pengar. Göra ett taktiskt övervägande och ta en del av våra pengar som vi behöver och stoppa in i någon sorts hjälpverksamhet. Vi, vi skänker om till det Röda Korset. Vi ger dem till Barncancerfonden, vi ger dem till en, en, en fond som nyplanterar träd. När man har haft en, en dyr föreläsare som är svindyr redan från början så lägger man på 500 spänn och så får han några träd i Amazonas. som sån här, här får du, när du går ut ur lokalen, historia. inte det dyrt? Det, det är marginalkostnad. Han var så dyr från början så det här kuvertet med, med Amazonas träd spelar varken till eller från. Va? Men det är bättre än en kristallskål skål från Orrefors. Det här är... Väldigt taktiskt, vi är fortfarande på en väldigt, väldigt låg nivå när det gäller ledning. Det är dessutom så att vi, det är inte så att vi tror att vi liksom ska plantera träd i Amazonas, utan vi stöttar någon som gör det. På ungefär samma sätt som vi stöttar den lokala fotbollsklubben eller vi stöttar vem det nu kan vara som gör något behjärtansvärt. Erikshjälpen eller Stadsmissionen. Vi löser inte fattigdom i Stockholm. Men om vi har lite pengar över så kan vi faktiskt ge dem till Stadsmissionen. Vi, vi ger inte våra anställda julklappar i år utan vi skänker hela beloppet till eh, någon Refugees i Grekland eh, program. Den stora kompetensen i företaget är egentligen, att vi måste välja sponsorobjekt som vi tror att världen uppskattar. Det verkar ju meningslöst att sponsra en djurart som ingen har hört talas om. Utan det måste vara en djurart som folk liksom, nej då äntligen, de räddar den supertvärstrimmiga salamandern, den är ju utrotningshotad. Va? Så, så kompetensen ligger i att känna av, vad är det folk där ute kommer uppskatta? Va? Vi måste också känna av att vi inte sponsrar någon som i sin tur kommer att och åka dit för, för bidragsfiffel eller för att stoppa att alla pengarna i fickorna eller för att stötta fel kejsare i Syrien eller någonting. Och relationen som vi har med den här är sponsring. Det är ett ord som används lite slarvigt men just nu använder sponsring som stöd, support. Ni ska förstå varför det är så småningom. Men jag är sponsring. Det som mitt lilla företag kan göra med den lilla idrottsföreningen i Eslöv, vi förväntar oss ingen motprestation. Vi tror inte att våra kunder ska köpa mer av oss därför att vi har stöttat Eslövs idrottsförenings ungdomskupp. Det funkar inte så utan vi är schyssta mot Eslövs idrottsförenings ungdomskupp. I värsta fall därför att vi har barn i idrottsföreningen. Det är en inköpshistoria. Var i stora företaget ligger besluten? Ja, de ligger på inköpsavdelningen, eller på människor som sysslar med inköp. Vi ska göra de här avtalen så bra som möjligt. Vi ska få så mycket som möjligt för våra pengar på något sätt. Det ska göras rätt och riktigt och ingen ska kunna klandra oss i efterhand. Och det är väldigt mycket inifrån och ut. Vi sitter här och bestämmer och så, och så blir det som det blir. Det här finns jättebra saker. Men det är fortfarande inte någon särskilt hög nivå på det. Det är inifrån och ut. Det är företag som stöttar stöttar eh, filharmoniker. Därför att vdn tycker om filharmonisk musik, helt enkelt. Det, det är bra, det är corporate och det är social och det är responsible och allt möjligt. Men argumentet är inifrån och ut. Hade han tyckt om segling hade de varit med i, i um, Round the World Race kanske. Va? Nu tyckte han inte om segling, han tyckte om eh, stråkmusik och då blev det en stråkorkester. Den här nivån det är en kostnadsnivå. Det är rätt lite pengar vi pratar om. Det är stora, rika företag som utan att märka det kan sätta av lite pengar till det här kuvertet med, med, med Amazonas-träd. Ska man göra mer av det? och Det måste man, för här blir också mättat. Alla skick blir mättade. Så vi kommer tillbaka till, igen, men om man ska välja mellan företag A och B och alla företag finns på den här nivån, då kommer de att vinna som tar nästa kliv. Och nästa kliv är ett socialt engagemang. Så socialt fokus, det är förmågan att se vad som händer där och ha någon sån här vettig perception. Socialt engagemang, det är att koppla ihop sig med någon. Vi använder ofta ordet engagerad som om det skulle betyda glad, pigg och på alerten. Men det betyder inte det betyder ihopkopplad. Tänk på engelskans they are engaged. De är förlovade betyder det. Det betyder inte att de är glada, pigga och på alerten. Alltså det kanske de är, det vet vi ingenting om, men det är inte det det betyder. Och Det är på den här nivån som jag börjar ta mitt företag och på allvar koppla ihop med, med de andra. Nu är det inte inifrån och ut längre, utan det är dubbelriktat. Det är ett, ett partnerförhållande. Det är inte jag som sitter här och säger att ja, jag ska stötta seglingen, filharmonikerna och jag ska stötta eh, de här utrotningshotade salamandrarna. Utan det är ett dubbelriktat förhållande. Jag är i en ständig diskussion med världen utanför om vad vi ska göra. Och Den dubbelriktningen betyder också att om jag gör det här åt er, vad kan ni göra åt mig då? Det som jag inte har med Eslövs idrottsförening, för jag är inte jätteintresserad av ett tryck i deras programblad. Ni fattar vad jag menar. Nu är vi på allvar liksom en sorts, ja, det här är en, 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 en riktig partnerrelation. Vi är engagerade, vi är förlovade. Och i så fall så är det som sagt det är ett sånt här partsförhållande, det är inte sponsring. Jag tycker vi ska sluta kalla det här sponsring. Det är inte spons, det är ett partsförhållande. Vi, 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 vi är överens, jag sponsar inte min fru. Alltså ni förstår hur arg hon hade blivit om jag bara hade antytt att det var det som var fallet. Vi sponsrar inte varandra, hon sponsrar inte mig heller, det hade jag tyckt om i och för sig, men det gör hon inte. Utan vi har ett partsförhållande. Vi kommer överens om saker. Det betyder att vi samarbetar med dem som kan lösa problemet. Det är inte bara det att vi liksom stöttar dem som kan lösa problemet, vi samarbetar med dem. Vi gör det här tillsammans. Vi skulle kunna liksom komma överens om oss och så skulle vi kunna komma åt barncancer eller komma åt salamandern eller komma åt havsnivåhöjningen eller komma åt trafikolyckorna. Men vi gör det tillsammans, det är inte bara det att vi skickar en check till er så kan vi lösa problemet. Och då är kompetensen inte att identifiera vad är det människor tycker är ett stort problem utan nu är kompetensen hur löser man sådana problem? Alltså om du inte vet någonting om cancer du inte vet någonting om cancerbehandling och inte vet någonting om psykosociala miljöer och kurativa verksamheter som måste till. Då kan du inte samarbeta runt barncancer. Då får du krypa ner igen på nivån där du skicka pengar till de som vet något. Här uppe måste du förstå. Du måste vara en del av, av den här diskussionen och lösningen. Det är ett jätteprojekt. Du kan inte motivera den här sortens satsningar med att ja, men vi har pengar över. Här måste du kunna förklara på vilket sätt tjänar vi pengar på det. Då. För vi måste komma ihåg att företag är vinstdrivande. Så de goda företagen, de som vill använda sina vinster för att göra gott, de är på våning 1. De företag som har kommit ett steg högre säger att ja, alltså detta är en del i vårt företagande. Så det här är en del i vårt sätt att skaffa intäkter, inte en del i de kostnader vi har råd att ändå avvara. Och i så fall så har man ett försäljningsinriktat mindset. Och i så fall så är det strategiska överväganden som måste till. Inte taktiskt, det är strategiskt. Det här är på längre sikt och det är mycket större åtaganden. Och det gör också att aktiviteterna är rekrytering, planering av gemensamma insatser, det är på riktigt, det är inte val av sponsorobjekt längre, den nivån har vi passerat. Men det betyder också till grämelse för alla supply chain managers här i världen att det här är inte en fråga för inköpsmänniskor eller avtalsbilare, Det här är en fråga för marknad och HR. Samma människor som har inflytande på vilken sorts människor ska vi ha anställda i den här organisationen om fem och tio år. Samma människor som säger på vilka marknader ska vi finnas, vilka kunder ska vi ha, vad är det vi ska sälja om tio år. De människorna är det som ska avgöra vad är det för samhällsprojekt vi ska involveras i. Det här skiktet blir också naturligtvis så småningom mättat. Och då kommer vi till den översta våningen. Och Det här är den våning där jag egentligen skulle vilja att man använder responsibility. Därför att social, äh, det, Corporate social responsibility. Responsibility är för mig ett ord som betyder att man är ansvarig. Så om man är ansvarig för att det finns barncancer i världen, då är det ett stort åtagande. Det är inte en fråga om att man har identifierat det som något som våra kunder tycker är rätt så spännande. Det är heller inte att man har, har liksom engagerat sig i kampen mot cancer. Utan det är faktiskt att man sätter sig ner och säger att jag är en del av det här problemet. Vi kommer tillbaka till den situationen. Det som vi gör är en del av problemet. Vi är en del av lösningen också naturligtvis. Men vi är ansvariga. Det är vi. I så fall så har man ett lösningsorienterat mindset. Då är det vi gör svaret på frågan hur ska vi kunna utrota barncancer? Inte hur ska vi kunna sälja fler gem eller hur ska vi kunna liksom få folk att tycka om oss trots att vi säljer sunkiga saker. Utan det är faktiskt största första frågan på styrelsens bord. Hur ska vi kunna bidra till att cancer utrotas eller att klimathotet undanröjs eller att, att flyktingarna som, som sitter i, i, på grekiska öar får ett drägligt liv. Och som sagt, responsibility betyder att då får man ta ansvar för de samhällsproblemen. Att ta ansvar för samhällsproblem betyder faktiskt att sitta sig alldeles ensam i ett rum och säga, ja det är ju mitt ansvar det här. Att det är som det är, att det ser ut som det gör. Då är det alldeles uppenbart att det vi gör som konsekvens på frågan ta ansvar är inte att vi ska rekrytera och planera aktiviteter. Vi ska fundera på vilken sorts produkter och affärer det vi ska ha överhuvudtaget. Det här är vår huvudsakliga omsättning, det är inte en marginalintäkt. Vi gör inte det för att sälja något mer. Vi gör det här därför att detta är vår livslust. Det är fundamentala överväganden och i så fall så faller de andra ut. Va? Det är styrelsens CEO. Inköpschefer kan självklart inte avgöra var det här företaget kommer att befinna sig om 15 år. Det kan faktiskt inte HR-chefer eller CSR-chefer eller eh, marknadschefer heller, utan nu är det på styrelse och CEOs. Rensar man den här tavlan... Och så alltså har jag skapat tre nya begrepp här. Corporate social awareness. Det är det de flesta företag faktiskt jobbar med när de säger CSR. Corporate social engagement. En del är där. Corporate social responsibility, det är företag som på fullt allvar säger vår produkt, själva det vi gör, är en del av lösningen på det problem vi har identifierat. Inte en del att ekonomiskt stötta det, inte en del att hjälpa de som jobbar med det, utan en del av lösningen. Det här är mina 17 minuter. Drygt. Kan, Drygt. Alla, kan alla företag ta sig upp dit? Nej, det kan de inte. Det är bara, dels är det bara väldigt duktiga företag som kan ta sig väldigt upp dit. Och det Men är i alla områden och i alla branscher och typ av bolag? Ja, det kan man. Alltså, mm. det finns ingen så sån. man kan inte skylla på något? Nej, det kan man inte. Däremot så tror man kan säga att om man inte har något hårt konkurrenstryck så finns det heller ingen anledning att vara där uppe. Är man Henry Ford i sin bransch så finns det ingen anledning att, att engagera sig annat än personligen. Naturligtvis. Tills Men det, det kommer sån. någon efter den och blir Exakt. bättre. Exakt. Mm. Stort tack. Ge en varm applåd till tack Troel, mycket. Tack för mig.